Det är nog konstigt med friheten, sjöng stalinisterna i knutna nävar på 70-talet. Det finns gott om sossar, konservativa och byråkrater som håller med. Men det är inget konstigt med friheten. Att ut eller invandra till exempel. En gång i tiden var det en självklar rättighet att få dra dit man ville, bygga ett hus och skaffa sig ett arbete. Men sen började stater och byråkrater lägga sig i. Och idag har det gått så långt att man måste vänta i åratal innan man ens får veta om man får stanna. Och det är korkat. Eftersom det inte är så svårt att snabba på långsamma asylprocesser och ge människor möjlighet att jobba i Sverige. Rösta på Folkpartiet den 19 september.